Jag sitter här nu med Niklas Hermansson och vi har precis fått lyssna till din framtidsspaning 2049. Superspännande. Hur ska vi nå ut när reklamen är död? Hur ska vi tänka i spegelvärlden? Hur ska vi marknadsföra oss till robotar? Och hur ska vi tackla all den här nya tekniken som vi vet kommer att komma? Och vad har du för bästa tips nu då, Niklas? Om vi ska summera det lite för er andra som inte var med. Men jag tror att man ska ta den här sommaren och passa på att faktiskt liksom testa de här grejerna. Att liksom ta telefonen från ditt barn som spelar Fortnite. Se vad är det som händer här? Hur funkar det här? Börja förstå det. Ha en digital assistent hemma. Börja prata med den på riktigt. Damma av den där liksom. För att det är ju liksom dit vi är på väg. Så att det gäller att börja fatta de här. Testa och starta en podd. Börja klippa den. Alltså att bara vara med en sån här skrivbordsninja och sitta och läsa och ha sig. Det kommer man en viss del, liksom bit på, men jag tror man måste börja faktiskt göra saker. Börja göra, det är liksom check på den. Check Ja. på den, exakt. Yes. Har du något riktigt, riktigt bra boktips då? Om man nu ska ha en vanlig bok, eller man kan ju lyssna. Men man ska ju lyssna på din podd också, den tycker jag är superbra. Men om man nu tänker sig att man vill ha en liten gottig i hängmattan. Ja, men alltså då, jag skulle säga tre snabba som jag själv kämpar på med, därför att telefonen är där, podden är där, du vet hur det är. Men ifall man vill förstå framtiden, då skulle jag ha liksom gått till Yuval Noah Harari, den israeliska historikern som skriver i sin senaste bok. Nu har den några år på nacken från 2018 tror jag. Men 21 lessons for the 21st century. När han blickar framåt ungefär 30 år och så här, vart är världen? Han pratar om de fyra C:na, kommunikation, kreativitet, samarbete och kritiskt tänkande. Det är liksom det som vi behöver kunna. Så det ska man läsa på grund av det. Men annars så tycker jag att man ska läsa Jim Carreys memoarer som är en sinnessjuk upplevelse. Man kanske tänker att han är liksom pet detective, men han är mycket mer än så. Det är en speciell man. Han har skrivit den, inte liksom i first person, utan han skriver att Jim Carrey gör saker sådär. Så att, ja, den ska man läsa tror jag. Och lycka till att ta dig igenom den utan att bli sinnessjuk. Ja. Ja, men tack snälla och tack snälla för idag Niklas. Du får en helt underbar sommar och vi hörs och ses framöver. Ha Det det gör så jag absolut. bra. Ha det bra. Hej då. Hej.